Han är en av världens mest efterspanade människor. Han har en prissumma på sitt huvud på flera hundra miljoner dollar. Och ingen vet riktigt exakt var han befinner sig. Själv begav jag mig till Kabul, men fann inte en enda afghan i stan. Men mitt sökande tog mig vidare upp hit till bergen i Tora Bora. Och här fann jag mannen, myten, följtsedagsbarnet Osama bin Laden. Osama, du har precis fyllt år. Hur firade du? Achim, alemachen, jag sa. Achim, mulla Omar. Amachem, alemachem, lachem van tach. Alemachem, alemulla Omar, alemachem, amchar, chudar. الا ما خما الا ما من فخم الا خفدن. Du har ju tidigare berättat om din reumatism och din giktbrutenhet, att du har ont i armen, att du är jättetrött och har gått in i väggen. Hur känner du dig idag? اخم اي مرخم من باخم من اخم من امخم رخم بوي باخم اخم من اخم لخم تورا بورا ما لخم نك كابيتال لبقى خم ما اخ اخم لا انا من اخم انا خلال ارض انا من اخم انا من اخم من اخم انا من اخم انا خم خرم